Jag kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig. Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Okej, nästa fråga. Spring och ha den fortare upp för en backe än ner för en backe. Hon måste vara typ uppför. Ja. Ja. Men Anton, snälla, kan du sluta hålla på? Ja, varför ska du slösa med strömmen? Vadå slösa? Det kommer ju ny ström hela tiden ur eluttagen. Ja, men bara för att det finns ström behöver du inte slösa med den. Vadå slösa? Det tar ju inte slut. Det krävs ju massa resurser och pengar för att göra en ny ström hela tiden. Vadå ny ström? Ja. Anton, tror du seriöst att elen bara sitter i väggarna? Den kommer ju någonstans ifrån. Ja, den kommer ifrån elbolagen. Och vart får de elen ifrån? Det vet ju inte jag. Anton, det krävs massor med energi för att göra ny el hela tiden. Atomenergi, vattenkraft, vindkraft, kolenergi, solenergi, till och med vågenergi finns nu för tiden. Och vågenergi? Ja, vågenergi. De gör energi av vågor. Ja, jag vet inte hur, men det finns. Jag vill veta mer om vågenergi. Ja, men då försöker vi hitta någon som kan lite mer om vågenergi då. Ja, kom igår. Solen skiner och strålarna värmer upp vår planet och sätter fart på vädret och klimatet. Genom att använda solceller och vindkraft kan vi utnyttja energin och skapa el. Till skillnad från fossila bränslen som kol och olja förbrukas inte solkraften och den släpper inte heller ut en massa koldioxid i atmosfären. Det här är miljövänlig teknik som bygger på ett hållbart tänkande. Det här är miljöteknik. Men miljöteknik är mycket mer än så. Det är också hur vi kan spara på energi. Till exempel genom att bygga energisnåla hus eller byta till lågenergilampor. Vi behöver nya uppfinningar och lösningar för att hitta sätt att få energi och skydda naturen och människan. Idag är vi på Seabased. Och det är ett företag här i Uppsala som gör el av vågkraft. Hallå? Hejsan. Anton? Micke? Hej. Moa? Hej. Micke? Jasmin. Micke. Var är vi någonstans nu? Nu är vi på Seabased. Mm-hmm. Ett företag i Uppsala som håller på med förnybar energi. Ni utnyttjar vågor för att skapa energi. Exakt. Ute till havs finns det väldigt mycket havsvågor som kommer från att solen värmer upp vattnet så börjar det blåsa. Och den här som bildar sen bilder vågor, när vågen kommer in mot land. Och idag så utnyttjar man inte alls så att energin bara försvinner bort. Och så att våran idé är att helt enkelt kunna ta tillvara på den här energin som finns i vågorna och tillverka el av det som man kan utnyttja hemma. Vad jobbar du med då? Jag är beräkningsingenjör från början. Så jag sitter och simulerar och beräknar saker. Kollar på vågklimat och sådana saker. Hur pass bra det är att lägga. Och vad man ska placera våra grejer någonstans för att få ut energi. Här ser vi en bild över Sverige. Här då har vi Lysekil på västkusten där vi bygger vår första anläggning. Så zoomar vi in här. Börjar se havet. Här ser man vår anläggning uppifrån. Här ser vi havsvågorna som kommer in mot bojarna. Bojarna följer vågorna upp och ner. Bojarna ungefär har en diameter på 4 meter här. Och varje boj är ansluten med en vajer. Där ser vi vajern. Och den här vajern är ansluten till generatorn här. Någonting som heter en translator här som är fullt med magneter, permanentmagneter. Och den där translatorn kommer då åka upp och ner och så inducera spänning i spolarna som finns runt om här i som kallas statorer. Då. Och då bildas energi på det viset.
Och så kommer energin till ett ställverk här på botten. Och det ställverket samlar ihop energin från många olika såna här aggregat. Och jag ser då lite energi som åker i kabeln. Så följer den hela vägen in till land. Och så upp ett ställverk på land och sen ut till elnätet. Så man kan sitta hemma och utnyttja energin i vägkontakten. Vad häftigt. Mm. Hur lång tid tog det att komma på det här? Oj. Det började med på universitetet kring 2000. Där. Så började man forska på det här. Då. Mm. Och sen så CBS startades 2000, ungefär 2006 började man vilja starta med företag och börja titta på det här. Då. Mm. Hur man ska göra det kommersiellt då. Så det är egentligen universitetets idé som CBS, ett avknoppningsföretag som försöker då kommersialisera det här. Då. Mm. Var det på universitetet här i Uppsala? Det var på universitetet här i Uppsala. Mm. Vad är då roligast med ditt jobb? Det roligaste? Ja, det, är, alltså det är en helt ny teknik där. Så man har ju aldrig, det finns ingenting ute att köpa det här ute i affären. Liksom, så, att, så allt vi gör det här är egentligen nytt. Så att det är nyskapande? Det är nyskapande, precis. Så det, allting är nytt som håller på med. Så att det finns ingen facit. Eller? Nej. När bestämde du för att du ville hålla på med det här? Oj, det var en ren slump faktiskt. Det. Mm. Alltså, jag hade aldrig tänkt bli ingenjör från början. Utan det började att man var... Jag visste inte vad man ville bli. Man gick högstadiet. Så man var ganska duktig på matte och fysik. Det tyckte jag var mina bästa ämnen. Då. Så då tyckte du vägledare. Men då kan du läsa något tekniskt, tyckte man. Så vart man gick på gymnasiet och läste matte och fysik där. Och sen så tyckte man att man ville läsa mer matte. För att det var intresserad. Det var aldrig en tanke på att bli ingenjör. Liksom, utan man ville lära sig saker. Så då läste man ännu mer matte, ännu mer fysik. Och så gick man civilingenjör. Sen kom man på att ja, det var kul att fortsätta med någonting liknande. Så vart man doktorerade istället efter det här. Mer miljöintresserad. Är det därför du vill jobba med just sådana här? Nej, jag skulle säga att det är en slump att man hamnar just här. Då. Det är ju matte och fysik jag är intresserad av. Så har det blivit att man har gått åt det hållet. Och det är väldigt mycket matte och fysik. Det är just de här våra grejer. Så att det blir naturligt att hamna. Eller ja, det är en slump att man hamnar här bara. Moa. Boel. Anton. Boel. Hej, Jasmin. Boel. Kan inte du berätta om vad du gör här? Jag jobbar med den mekaniska konstruktionen av själva generatorn. Okej. Okay. Så du har liksom designat hur hela apparaten funkar? Yes. Men då gick du på universitetet och sen så började du på CBase på en gång? Ja. Och nu är vi på universitetet? Nu är vi på universitetet. Så här är Ångströms laboratoriet. Okej. Okay. Där är lunchrummet. Och det är Johan. Hej, hej. Ja. Här är en bild på vågkraftaggregatet som CBS bygger. Aha. Så det är en kopia då. Den var ju stor. Så den är 6 meter hög. Totalt. Oj. Så då hittade ni på hela den här grejen med vågkraft här. Och sen så kom CBS in och ska göra ännu flera grejer av det. Ja, precis. Nu går vi in i verkstadshallen. Okej. Okay. Oj. Wow, det är jättestort här. Och det är så här som universitetet har sin verkstad. Wow, vad häftigt. Så det här är den första prototypen av väldigt mycket byggs ihop och testas. Okej. Okay. Alltså det är så mycket sladdar så att jag blev galen av att kolla på det. Ja, det är ett riktigt råttbo det här. Mm. Wow. Men... Och det är någon som har gjort det här för hand? Ja. Det tog 3 år, men det... Har den där legat under vattnet? Ja, utanför Lysekil. Och det fungerade? Ja, det fungerar. Ja. Vad gör den magnetiska delen? Ja, den åker upp, den är kopplad direkt till bojen då. Med hjälp av lina direkt till bojen. Och sen när bojen rör sig så följer liksom translatorn med. Aha. Och åker genom statorn. Och det är magneterna som skapar själva energin? Som konverterar energin. Mm. Sen konverterar. Så då konverterar man rörelseenergin i vågen till elektrisk energi i kablarna. Smart. Och det hade inte funkat om det inte fanns magneter, va? Det hade inte funkat, nej. Men hur bygger man en sån där? När man bygger en sån där, då för att få det så... När man bygger de här, det är väldigt monotana arbetsuppgifter. Till exempel, just nu står folk och lindar de här grejerna för hand. Aha. Men just för att det är så momentant så vill vi få in robotar som gör det. Men skulle vi kunna få se en sån där robot? Ja,
Ja, absolut. Men då får ni gå till en annan verkstad. Okej, men då gör vi det. Tack så jättemycket för att ni kom. Ja, vad kul att ni kom. Det var jätteroligt. Ja, vad bra. Vet inte. Hej! Hej, välkomna. Moa. Dana. Anton. Dana. Hej. Hejsan, Jasmin. Dana. Vad är det här för någonting? Det här är en sexaxlig industrirobot. Och varför behöver man robotar som gör det här? För det här är en svårt jobb att göra för hand. Man kan klämma sig, det tar lång tid. Så det går väldigt mycket snabbare helt enkelt? Ja, mycket snabbare. Men skulle vi kunna få testa att köra en robot? Jo visst, det kan ni få göra. Coolt. Vilken då? Det är den där lilla roboten där. Ska vi gå ditåt? Ja. Så här, klicka på den nu. Ja, nu kan du... Alltså, det här är lite läskigt tycker jag. Ja. Kolla, nu... Nu är det Smooth Criminal dansen här. Ja. Så kan du trycka på nollan. Där. Så. Den ska ge den till mig. Nej. Och sen så, vad tycker jag då? Nu är det 1-0 som gäller. Ja, och då, om jag trycker på 1 så släpper den? Ja. Varsågod! Tack. Vill du testa? Ja, jättegärna. Hur går jag neråt då? Vrider ner, som om du skruvar ner. Men nu dog den. Och så kan du klicka på 0. Ett. Ja. 1. Så. Coolt. Ja. Ja, de är ju coola. Ja, det är de. Det var sjukt kul att få komma hit. Tack så jättemycket. Ja, varsågod. Tack själva. Tack så jättemycket. Hej då. Hej då. Hej då, roboten. Hej då, lycka till. Tack så mycket. Detsamma. Vad gör du? Jag läser ju. Ja, men vi måste ju spara energi. Så nu vill du spara? Ja, nu när jag vet hur man gör energi så vill jag faktiskt spara. Ja, men vi kan väl sjunga något så länge? Nej, men sluta. Låt henne läsa. Okej, då 5 minuter till. Sen vill jag faktiskt sjunga. Så, nu vet du lite mer om hur man gör vågenergi. Tack. Toppen. Nu vill jag lära mig om återvinning. Hjälp min planet genom att ta reda på vad som finns i en brödost. Lös uppgiften.